kompis. Nu är jag som är kompisar. Börjar vi då? Så här. Stark, din jävla shit, vad lång du är. That's what she said. Oh, du är snabb, alltså en jävla mask. Holy shit, den här vingen flyger. Oh. Kul. Shit, det går att hänga med det. Okej, okay. Nu får jag ha det igen. Förlåt Henningsvinge. Förlåt, jag mår dåligt. Upp med det bara. Upp med det bara. Ta lite luft där då. Där då. Kom igen. Åh, kom här. Åh, kom här. Kom. Kom till oss. Ja, ja. Vi ska flyga alltså. Helt sjukt, men du vet att vi ska inte flyga. Vi ska inte flyga. Jag törs inte flyga där än. Vi måste bli kompisar först. Shit, vad fin är det. Herregud. Ska vi börja flyga i sommar? Oj, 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 oj. Vilken ära. Vilken ära. Oj, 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 vad det var fin. Jajks. Oj, vad starkt du är. Så snäll. Du pratar så fint. Du är så snäll. Det är precis som jag. Kommunikation via bromsarna. Och så, ja, jag trodde aldrig jag skulle sakna på sån vinga, men jag behövde byta märket ett tag för att förstå. Fast bra de här vingarna är. Shit. Motstånd. Det finns inget motstånd. Det finns bara vilja. Det finns bara framåtfart. Ska vi hitta på då? Ska vi göra så här? Oj då. Lite slapp. Det kommer jag inte undan med. Jag måste tryck på linjerna. Tryck, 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 tryck. Okej, kom igen nu. Tryck i linjerna, det har jag. Ja då, kom igen. Ja då, lugn, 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 lugn. Förlåt. Lite meningen. Så är en liten fin touch. Vackert. Vackert. Förbarnst. Oj, oj, förlåt, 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 förlåt. Det var inte meningen. Förlåt, det ska inte upprepas. Det ska inte upprepas, förlåt. Dag. Kolla vinst ute. Nej, det ska vi inte. Det är kallt här nu. Det är väldigt kallt i vatten.
Så fantastiskt svar i bromsarna. Det känns som, påminner mig om Swift. Väldigt, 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 väldigt mycket. Jag vill inte stanna. What? Hur kan en D-skärm vara så svår att ståla? Det är helt fantastiskt. Gud, det är just som att den är så lugn, så behärskad typ. Det här är inte alls det. Vänta. Åh, ett storm. Nej, det är nästan ett storm. Nästan ett storm. Nu måste jag lägga ner den här och smälta det här alltså. Shit, vilken skärm! Vilken skärm! Vilken skärm! Tack ska du ha. Tack Henning och tack Fredrik. Vilket mästerverk.